Ja, hej allihopa, Singbor här igen för att göra ännu en recension. Den här gången tänkte jag göra en recension på Transformers Beast Hunters Legion 09, Predacon Rippersnapper. Och han är ju förstås baserad på den gamla generation 1-terrorkonen Rippersnapper, som är en av de 5 terrorkon som går ihop för att bli Abominus. Och han kommer med sån här varningsgrej, han kommer med ett display stand där, där han också har sitt Predacon-märke. Som är ansiktet av Predaking. Och här har vi lite reklamgrejer. Ser väl inte mer än så. Han kommer med en liten instruktionsbok som kan vara bra att ha. Det där är ett litet steg där på slutet som kan vara lite tjorvigt. Men annars är han relativt enkel att förvandla. Ta bara kanske en eller två gånger så kommer man på hur man ska förvandla han. Han är ju som sagt svårighetsgrad 1. Och där har ni Predaking igen. Inte så mycket mer än så. Ser ut som att... Ja. Jag vet inte vad det ska föreställa. Antingen så är det under jorden. Eller så är det någon form av kraschat labb. Det är svårt att urtyda. Som sagt. Här har ni igen med lite lätt photoshopade färger. Och här har ni en bättre bild på Predacon-märket. Och här har vi han. Jag ska se om jag kan få lite fokus på märket. Där har ni det igen. Predacon-märket som visar att han tillhör Predacon-alliansen. Som är den nya alliansen. I nya Transformers Beast Hunter-serien. Som är säsong 3 av Transformers Prime. Och vad jag vet så ska han tydligen vara skapad av Shockwave. I den säsongen. Och han ska också vara en av dem som rymde från just Shockwaves labb i ett avsnitt som jag vill ha för mig heter Hunt for the Beast. Men jag har inte hunnit se säsong 3 eller säsong 2 av Transformers Prime så jag kan inte säga mer än så. Pratar vi om Generation 1 så vill jag för mig att han var en av de, hur ska man säga, utmobbade terrorkonsen. Och han hade en ganska aggressiv personlighet, Rippersnapper, därav namnet. Så att... Som sagt, alla Terrorcons har monster som deras förvandlade former. Och de är monster i personligheten också. Så det är ganska lätt att berätta om hur de är i sättet. De förvandlas till ett monster och de är ett monster. Så, ja, ganska enkelt att komma ihåg. Fast, i just Beast Hunters... Så ska de tydligen föreställa vara drakar om jag fattar det rätt. Alltså alla predakoner ska tydligen vara någon form av drake. Så att istället för att förvandlas till ett form av hajmonster som man gjorde i generation 1. Så är han nu någon form av drake. Fast jag tycker fortfarande han ser ut som en haj. Vad tycker ni? Och så där kan man stoppa vapnet. Men jag brukar lämna av det för jag tycker det här ser överdumt ut. Nåja. Då ska vi se, jag tror inte jag missat någonting på han. Han är väldigt fint detaljerad. Och han har väl en hyfsad rörelse, även om nu huvudet går isär ganska ofta. En trevlig liten Legions-figur. Han kan också röra på benen. Och se nu, jo, så här, och neråt. Vilket har att göra med hans kombinerade läge. Men vi har inte kommit fram till Abominus än, så jag väntar med att... Förvandlar han till sitt så kallade kombinerade läge. Nåja, det var i alla fall allt för mig. Tack och hej!